Spelcash Stryktipspodd är i vanlig ordning tillbaka. Kanske inte riktigt i vanlig ordning i den bemärkelsen att Albin Engdahl är på resande fot och är inte med denna veckan. Så därför har jag bjudit in en ny gäst, Oliver Pihlström. Kanske även mer känd som bettingmaffian i Twitter-sammanhang. Välkommen Oliver till Stryktipspodden och Spelcash. Nej, men stort tack. Det blir stora skor att fylla efter Albin, men vi ska göra vårt bästa. Grymt kul att vara här. Ja, men absolut. Är det fotboll eller hockey som du primärt fokuserar och är intresserad av, eller hur ser det ut? Nej, men jag är väl intresserad av bägge tillsammans med travet, men jag kommer från en hockeyspelande bakgrund som jag la skridskorna på hyllan förra året. Så det är väl hockey som är min största fokus, men jag har även ett stort fotbollsintresse och lägger som sagt andelsspel och även speltips på fotboll och spelcash. Så att, nej, men det är ett stort intresse jag har. Nej, men härligt, kul att ha dig med här. Det ska bli intressant att ta oss igenom denna veckans stryktypskupong. Vi har ingen jackpot, men det känns väl som en ganska spännande kupong här, eller vad säger du? Ja, vi pratade lite innan. Det är en ganska jämn kupong och framförallt en hel del översträckade favoriter i Championship. Så att, nej, men även att det inte är någon jackpot så det kan bli bra betalt. Ja, men absolut, absolut. Vad säger du, ska vi ta oss an kupongen här direkt? Och det är inte vilken match som helst som Svenska Spel inleder kupongen med. Chelsea-Manchester United. Hur går tankarna här, Oliver? Nej, som sagt, det är en riktigt bra match. Och jag vet ju att ditt hjärta klappar lite extra för Manchester United. De kommer från en riktigt bra insats förra matchen. När man slog i Tottenham med 2-0. Ja, du var ju på det bra tidigt där med speltips och hade klart för dig. Chelsea var väl inte lika imponerande mot Brentford. 0-0 där och man skapar ju väldigt lite. 0,56 i expected goals. Så att, en jämn match på förhand och det verkar som att Chelsea blir lite överstreckad och värdet är på United-sidan. Men som sagt, en väldigt jämn match. Ja, men precis. Jag publicerade Olssons Premier League-dubbel igår och där har jag ju bland annat med den här matchen och det känns som att Potter har kommit in i detta Chelsea och kanske fokuserat mer på defensiven och försökt sätta den först och sen successivt börja jobba med offensiven. Det är känslan i alla fall och jag tror väl på en ganska målsnål match och jag tror kanske inte att vi får se ett likadant Manchester United som vi fick se mot Tottenham spontant utan det blir kanske lite mer fokus på defensiven även för Manchester United. Man åker till Chelsea på bortaplan och ja, det blir kanske lite en annan match att vänta eller tror du det blir full fart framåt? Nej, men jag är väl inne på ditt spår att det blir en tight match. Det får inte att bli så mycket mål utan det kommer nog bli en hård kamp där ute. Och det är svårt att säga om vilket lag som ska vara favorit egentligen. Men som sagt, värdet är på United-sidan och jag tycker att det är helt klart sträck åt höger som känns aktuellt. Ja. Ja, men jag är enig. Är vi tuffa redan i match 1 och plocka bort Chelsea, eller hur tänker du då? Ja, vi får väl se lite. Spela kryss 2. Ja, alltså, som sagt, värdet är på högersidan. Och, det hade varit en fräckis. Så att, vi kan ju börja så, sen får vi se lite hur mycket vi har råd med. Absolut. Vi inleder i match nummer 1, Chelsea Manchester United, spelar vi kryss 2. Där vi ser lite fördel bortalaget och även värdet ligger åt höger. Så det känns väl bra att inleda med en halvgradering i match nummer 1. Känns glasklart. Match nummer 2, då hittar vi Manchester City mot Brighton. Har vi en 12-rätters kupong denna helgen eller vad tror vi? Ja, det känns väl som det. Det är väldigt svårt att se att City ska bränna här. Man är riktigt stora favoriter men de bränner väl inte här, är känslan. Nej, det känns ju inte så. Jag tycker inte Brighton har imponerat direkt heller här nu på slutet. Det är lite tillbaka till gamla Brighton där man ändå liksom producerar en del framåt men man får inte dit bollen riktigt. Nej, jag såg den där matchen mot Brentford, såg du den? När jag förlorade med 2-0 där. Och här, som sagt, man har ju problem framåt. Defensiven är helt okej. Det är inte där de faller men man är ju otroligt ineffektiva då. Och det går ju inte mot City liksom. Det. Nej, jag tänker att vi ordar inte mer i match nummer 2 utan vi kritar dit ettan och går vidare. Det tycker jag låter helt rätt. Härligt. Då går vi raskt vidare till match nummer 3 där vi hittar Everton mot Crystal Palace.
Everton som har tre raka förluster här nu, Oliver, och hur farligt lever Lampard här? Väldigt farligt. 0,06 i expected goals senast mot Newcastle. Det är ju under all kritik, och även matchen innan mot Tottenham. Man skapar liksom ingenting, noll skott på mål, och det här är väl en måstematch för Lampard, annars tror jag inte vi får se han i nästkommande match. Nej, det är ju lite så. Gerard fick lämna igår för Aston Villa och frågan är väl om det är Lampard näst på tur här. Ja, det känns ju som det. Det är som väldigt mycket att hänga på den här matchen. Crystal Palace hemma. Innan säsongen hade man ju krävt 3 poäng, men nu känns det ju väldigt, väldigt svårt för ett uddlöst Everton. Men verkligen. Tror du att man ta sig i kragen här på hemmaplan och liksom kriga för sin tränare eller blir det ytterligare en förlust här och Crystal Palace plockar poäng eller hur tänker du? Jag ser det absolut inte som omöjligt att Crystal Palace plockar poäng. Det är klart att någon gång vänder det för alla lag på ett eller annat sätt, men Everton blir även överstreckad rent värdemässigt, så det är väl ingenting. Ettan går ju inte först i ledet, utan Nej, jag tycker inte heller det. Det har ju inte kommit in kanske supermycket i omsättning här på Stryktipset, men just nu så blir ju Everton överstreckat och de som har lämnat in sina kuponger redan har ju liksom här och nu ett förtroende för Everton och jag är väl inte lika övertygad. nej, och de tidiga spelarna går mycket på. Everton är ju ett känt lag i Premier League-sammanhang, och hemmaplan mot Crystal Palace. Crystal Palace kommer ju med 2 segrar i 3 senaste matcherna, och det är inget dåligt lag som kommer dit, utan Nej. en otroligt jämn match på förhand, och när man har ett relativt fint värde på högersidan så tycker jag det känns helt givet att börja åt det hållet då. Men då tycker jag vi är överens här, Oliver. Vi plockar bort Everton i match nummer 3 och går på det tillfälliga värdet i alla fall. Sen får vi se hur det rör sig här framåt lördag. Det känns väl kanske som att de skarpa systemen också kommer kika lite åt högersidan här. Så det blir spännande att följa denna matchen rent streckmässigt. Men X2 i match nummer 3 och Premier League är avslutat och vi tar oss vidare till Championship där vi hittar Blackburn mot Birmingham. Ja, ett Blackburn som delar serieledning med Queens Park Rangers möter Birmingham som sladdar en hel del i tabellen. Även här blir ju, som jag nämnde i början av podden, att hemmalagen i Championship generellt den här omgången blir väldigt hårt streckade. Och det är väl något man ska försöka utnyttja. Ja, men exakt. Sen så de har ju gått helt okej här som du är inne på. Ligger delad första plats i tabellen. 2 raka vinster och vid förra podden vi spelade in så var det ju Blackburn som Albin var helt övertygad om skulle slå Middlesbrough på bortaplan, vilket han fick helt rätt i. Jag tror de har streckat runt 30%. Nu spelar man på hemmaplan mot Birmingham som visserligen kommer till matchen här med 3 matcher utan någon förlust. Så ja, det är lite svårt vilken väg man ska ta här. Om man liksom antingen helgarderar man och går vidare och jobbar in högersidan. Blackburn kan vara en potentiellt spik på kupongen som inte är speciellt bra streckmässigt. Och man kan liksom även kika lite X2. Så det är lite olika vägar här man kan ta. Ja, det är helt rätt det du säger, men min spontana känsla är väl att man ska ta med så många tecken man har råd med och försöka jobba in lite Birmingham när Blackburn blir så pass hårt sträckade. Det är en tight match att vänta på förhand, som det oftast är i Championship, och då får man försöka plocka det värde som finns. Ja men absolut. Och jag tänker att vi helgarderar i match nummer 4. Birmingham är väl rättmätiga favoriter men på den här Stryktipskupongen så blir man översträckade för tillfället. Jag tror att det kommer rätta till sig lite framåt lördag och kanske inte bli fullt så översträckad som man är just nu. Men vi helgarderar i match nummer 4 och går vidare till match nummer 5 där vi hittar Middlesbrough mot Huddersfield. Och jag har ju, om du har lyssnat på podden här Oliver, så har jag ju vurmat lite för Middlesbrough de senaste veckorna men har liksom aldrig hamnat rätt på dem riktigt. Jag tror inte att du är ensam om det. Nej. Allt har sett så bra ut, men ja, nu vann man ju med 4-1 senast, men man får tusan aldrig med sig 3 poängarna. Så det är väl, vad tror du? Är det nu det vänder?
Ja, men alltså denna veckan så ligger man ju hyfsat sträckat och man känner sig lite som en papegoja, för jag tycker det här skulle kunna vara en ganska bra spik ändå, även denna vecka. Nu vann man senast, som du nämnde här, mot Wigan var det va? Ja. Ja, Och precis. Huddersfield har ju inte heller gått speciellt bra. Är det inte en ganska passande uppgift här och liksom knipa 3 poäng mot tabelljumbon Huddersfield? Jo, jag tycker att det är en superspik. Ligger relativt bra värdemässigt och som sagt, jag tror alla i spelserien har jagat de här Middlesbrough och jag tror man kan få bra vind i seglen nu efter vinsten förra veckan och jag ser också, jag är helt inne på din linje att det är en riktigt bra spik. Härligt. Vi är så himla överens, Oliver. Vi får fundera sen om jag ska byta ut dig mot Albin. För det är ofta lite andra diskussioner och lite ljud i skällan där. Så det känns härligt när vi är så Ja, överens. men jag vågar inte göra så mycket nu i första avsnittet. Nej, skämt åsido. Det är skönt när vi är överens, men vi har bara kommit knappt halvvägs, så mycket kan hända. Vi får se Ja, om exakt. det erbjudandet står kvar efter. Ja, men precis. Vi spikar i match nummer 5. Vi jobbar in Middlesbrough och hemmalaget där och går vidare till match nummer 6 där vi hittar Millwall mot West Bromwich, som jag tycker är en ganska svår match på förhand. Ja, verkligen. West Brom trodde man väl inte skulle ligga nere i botten innan säsongen. Nej. Men även där lite Middlesbrough-feeling. De har inte varit lika dåliga som tabellen visar, utan man har en bra trupp. Nej. Man har faktiskt tredje högst expected goals i hela ligan. Så det är väl bakåt som det har varit sämre, liksom. Men med den här truppen och med det här spelet så är jag helt säker på att de kommer klättra i tabellen. Och varför inte börja redan imorgon? De är sträckade till 27% och jag tycker vinstchansen är betydligt högre än så. Ja, men det tycker jag också. Sen så jag menar, du är inne där på expected goals, men jag menar, kollar man här nu de senaste matcherna, man har ju problem med att göra mål. Och det är det som har varit lite utmaningen och nöten att knäcka för West Bromwich. Och förra helgen igen så var det liksom bortaplan mot Reading och vinner stabilt med 2-0. Och sen så spelar man hemma mot Bristol City och då förlorar man med 2-0. Så det är väldigt upp och ner i prestationerna. Men tanken är väl här att gå högersidan. Men plockar vi bort Millwall helt och hållet, går vi X2 eller hur tänker du? Ja, men det är ett alternativ. Oddsen är ju i princip helt jämspelad och Millwall är ändå, nu är det tidigt på sträckan, men ändå rätt stora favoriter. Och jag tycker West Bromwich framförallt har en bättre trupp och sen har man ju ändå kommit till lägen. Men det problemet är att få in bollen och de brukar alltid komma eftersom. Och jag tror att West Bromwich har många tabellplaceringar att klättra innan vi summerar den här säsongen. Så Ja. ett alternativ är absolut att plocka bort Millwall och gå för kryss 2. Men då tycker jag vi gör det här, Oliver. Vi plockar bort Millwall i match nummer 6 som är överstreckade för tillfället och fortsätter jobba West Bromwich, som vi också har gjort i tidigare poddavsnitt. Så vi hoppas komma rätt på både Middlesbrough och West Bromwich denna veckan. Det känns som att när vi gör det så kommer vi vara där uppe och nosa på 13 rätt. För det är ofta vi är där och kikar åt de hållen. Ja, nej, men jag tror på. Kan vi inte utlova 13-rättsgaranti nästan i podden? Härligt. Vi går vidare till match nummer 7 där vi hittar ytterligare en överstreckad favorit i form av Queens Park Rangers som tar emot Wigan. Ja, nu har vi pratat om två lag, West Bromwich och Middlesbrough, som har sprungit sämre än vad de borde. Då är väl Queens Park Rangers klara motsatsen. Man har sprungit otroligt mycket bättre än vad man egentligen borde och har egentligen fått utdelning på allt, både offensivt och defensivt. Så att, jag är väl inte jätteimponerad över Queens Park Rangers, trots att de är serieledare och de blir ju som du säger brutalt hårsträckad om man kombinerar med vinstchansen. Jag vet inte riktigt, Wigan har ju inte heller rosat marknaden riktigt, men Nej. har man egentligen så mycket sämre trupp en Queens Park Rangers? Det är det som är frågan. Något sämre kanske, men inte enligt vad strecken visar. Så mycket sämre tycker jag inte att den är. Nej, verkligen inte. Sen kommer ju Wigan kommer med två tunga förluster och har en sämre trend. Exakt. Det är sånt som påverkar mycket på strecken. Och Definitivt.
Men det känns väl ändå, eller min spontana känsla är att man måste jobba på Wigan-sidan här. När QPR blir så pass hårt översträckt. Eller vad tänker du? Vi har ju bara kört en helgardering än så länge. Ska vi ta en helgardering även i match nummer 7 och jobba in högersidan? Det känns som att Queens Park Rangers såklart ändå har goda chanser att vinna den här matchen. Ja, självklart har de chanser och goda chanser, men närmare 70% så stor tycker jag inte vinstchansen är, utan Nej. oddsen ligger där strax under 2 gånger pengarna och det är väl ett korrekt odds. Och Ja. runt 50% vinstchans känns rimligt. Men ska vi trots den här översträckningen helgardera och gå vidare eller vill du till och med plocka bort Queens Park Rangers även här? Nej, vi har ju plockat bort några favoriter redan, så att jag Ja. tänker att vi tar ändå med Queens Park Rangers. Det Ja. går inte att plocka ner månen i varje match, utan Nej, det är lite så. man får försöka vrida strecken smart. Härligt. Helgardering i match nummer 7 och där jobbar vi in högersidan, Wigan och går vidare till match nummer 8. Där vi hittar Reading mot Bristol City, där hemmalaget inte har rosat marknaden här senaste matcherna. Nej, stämmer. 3 raka förluster och det är en väldigt tight match det här, som strecken visar. Bristol City vann ju, som vi var inne på, senare mot West Bromwich, och det känns som ett lag som blandar och ger väldigt mycket. Man vet inte vilken typ av matchbild man kan förvänta sig. Nej. Och lite samma är det väl med Reading, som också kan sprattla till då och då, men det är väldigt skiktade prestationer överlag. Ja, det jag tänker i den här matchen där du kan få fälla avgörandet, det är att antingen så kikar man på en liten spännande spik i den här matchen och det tänker jag i så fall på Bristol City på bortalaget. Strecket nu bara på 29% och där ligger värdet för tillfället. Eller så petar man in en gubbe och plockar bort krysset. Kikar vi 5 senaste mötena så har ingen match slutat oavgjort. Nej, intressanta teorier. Det är ganska låg mållina på strax över 2 gånger pengarna för 2,5 mål, så krysset känns ändå lite aktuellt. Men jag gillade verkligen idén på att gå rätt ut på Bristol som en liten chanspik. Gör man om samma insats som senast, då tror jag man har toppchans. Ja, men exakt. Där man faktiskt vinner liksom borta mot VBA. Det är ju en bra prestation i sig och jag tror att man kan följa upp den vinsten kanske med ytterligare 3 poäng här och 29% lockar väl och kittlar lite extra här på Stryktipskupongen. Ja, verkligen. Kollar man på Reddings senaste match mot Swansea så var det en enorm överkörning om vi kollar på statistiken. Nu har jag inte sett matchen, men jag tycker att det är klar fördel Bristol City, och det är spännande procent, så det är inte helt givet att gå på den vägen. Härligt. Vi hittar andra spiken på kupongen och det är i match nummer 8, Bristol City på bortaplan mot Reading där vi jobbar in dem till 29% streckade för tillfället. Match nummer 9, Rotherham mot Hull. Ja, också en tight match. Två lag som kommer från varsin vinst. Rotherham slog Stoke borta och Hull gjorde detsamma mot Blackpool. Så det är en spännande match där Rotherham blir, ja, just nu ganska klara favoriter då. Vad är dina tankar? Ja, jag vet inte om de ska vara så klara favoriter egentligen som strecken visar här. Det är lite, Rotherham är ett bra hemmalag, 15 poäng på 8 matcher, medan Hull inte riktigt är lika bra på resande fot. 5 poäng på 7 Nej. matcher, tog sin första trea senast då. Men Precis, och Rotherham har gjort det är bra den här säsongen. Det är inget snack om det. Man ligger på 11:e plats med 21 poäng inspelade och kommer från 2 raka vinster. Och frågan är väl om det är många som har kikat just på liksom resultatraden här och liksom enbart gått på den. Jag är väl inte helt övertygad om att Rotherham vinner så pass enkelt som streckprocenten visar just nu i alla fall. nej, eller jag är också lite inne på att det är många som kollar senaste resultaten. Kanske det jag var inne på, hemmatabellen. Kollar man lite mer på den underliggande statistiken så är Rotherham det näst sämsta laget framåt i hela ligan med 0,94 expected goals per match. Och så man har väl överlevererat lite. Och den där statistiken brukar ofta komma ikapp.
Ja, men lite så. Lite så. Kikar vi lite öppningsodds och var de står någonstans idag så har du, det är ju högersidan som har droppat lite i odds här från öppning. Så ja, jag tycker väl en helgardering även här kanske är intressant att jobba in högersidan på hall. Ja, jag håller helt med. Skönt att vi är överens. Härligt. Vi helgarderar match nummer 9 och går vidare till match nummer 10 där vi hittar Sheffield United mot Norwich. Och två lag som är i otrolig gungning här i negativ bemärkelse. Ja, exakt. Sheffield United har ju fem raka matcher utan vinst och Norwich kom med tre raka förluster i bagaget. Ja, vad Så. händer? Ja, väl, hade jag svar på det hade jag kunnat nästan stått på tränarbänken. Men ja, senast förlorade man hemma mot Luton 0-1 och nej, det ser ju inte bra ut för något av lagen. Så Nej. vi kommer ju garanterat få se trendbrott. Men det gäller bara att lista ut på vilket lag det kommer ske. För det är ju två bra lag i grunden, inget snack om den saken. Det är två lag som ska vara där uppe och framförallt Norwich då. De började säsongen bra, Precis. men fotbollen färskvara och det är tydligt. Vad tänker vi i en sån här typ av match? Om vi kollar lite på hur sträckningen ser ut här just nu så är det ju lite fördel högersidan. Hur tänker vi i en sån här toppmatch, även om resultaten senaste tiden inte har avspeglat att det ska vara det? Ja, som du säger, återigen ett hemmalag som blir lite hårsträckad. Det är väldigt, väldigt svår match att bena ut. Det är ju i grunden två väldigt bra offensiva lag. Ett och två i den statistiken på expected goals framåt. Så att, hade du frågat mig tidigare innan den här förlusttrenden, då hade jag trott på en väldigt öppen match som kan gå åt vilket håll som helst. Och det kan det fortfarande bli, men även en tanke är att det blir lite låst. De är rädda om poängen de har och ja, nej, jag vet inte riktigt. Vad är dina tankar? Det första jag tänker på, det som till och med lockar mig är ju spikkrysset. Jag tror kryss i denna matchen kan vara, det är i alla fall utgångstecknet. Sen är jag lite svårt åt vilket håll jag ska gå någonstans här. Jag håller väl kanske Norwich som långsiktigt ändå kanske lite bättre. Ja, helt rätt. Ja, då är vi kanske inne på samma linje där, att det kan bli en tight match. Att båda lagen är rädda om poängen. Om vi börjar med krysset och sen Norwich har ju en bättre trupp, har ju bättre kapacitet. Och när de blir det, även lite underspelad så tycker jag också att det är rätt Precis. sida att gå på Ja. utöver första tecken som får krysset. Ja, men då är vi väl överens om kryss 2 även i match nummer 10 om jag tolkar det Jag rätt. är väldigt nöjd med det. Härligt. Match nummer 11. Stoke tar emot Coventry. Och det är ju framförallt hemmalaget där som jag är lite av ett bogeyteam för min del där man liksom blandar och ger i resultatraden. Det är vinster, förluster, oavgjort. Man vet aldrig riktigt var man har Stoke någonstans. Nej, det är blandat med målsnåla matcher, släpper in fyra mål mot Watford för någon gång sedan. Så det är väldigt svårt lag att räkna på som spelare, det håller jag helt med om. Coventry håller jag väl inte heller speciellt högt egentligen. Man kommer med två raka 1-0-vinster och man klarar av att spela tight. Så är det. Och det är väl det man ska förvänta sig att de gör när de åker till bortaplan mot Stoke också. Att man kommer backa hem, det kommer bli en tight match. Med lite mål är min spontana känsla. Så Ja, sen så krysset det. känns väl ganska bra. Ja, men exakt. Det går ju inte heller. Även här blunda för att hemmalaget blir överstreckade i detta skedet. Ja, väldigt överstreckad som i princip alla hemmalag den här omgången. Nu är det ju Ja. tidigt som du har nämnt några gånger. Tidigt på en länge kvar till spelstopp, men jag tror vi kommer få se. Eftersom att det är så pass tajta matcher ändå så är det många som går på hemmalaget. Och det tycker jag man ska kunna utnyttja i sådana här typer av omgångar. Så vad tänker du? Kryss 2 eller ska vi måla på alla tecken? Ja, jag spontant har jag målat in alla tecken faktiskt. Ja, men det känns bra. Det känns som en match som kan gå åt vilket håll som helst. Jag blir inte förvånad om vi ser 0-0 och Coventry har backat hem. De har parkerat bussen hela matchen. Och jag tänker att vi helgarderar. Ska vi
skicka med något till lyssnarna så tycker jag det är viktigt att man på ett eller annat sätt får med Coventry här och kan lira gubbe om det är ett alternativ. Man kan lira X2 som du är inne på där också, Oliver. Värdet ligger åt höger och Stoke blir överspelade för tillfället. Men ett litet varningens finger skickar vi ändå med lyssnarna här i match nummer 11 på Coventry. Ja, Coventry är helt klart den sida man ska gå på om man vill ta ställning. Ja. Härligt. Helgardering i match nummer 11 och vi närmar oss slutet. Men först match nummer 12 där vi hittar Sunderland mot Burnley. Burnley som aldrig förlorar en match, känns det som. Nej. Jag vet, ja, man har väl ingen förlust i år. Jo, Watford förlorar man i omgång 3. Kom hittills Ja. årets enda förlust. Och jag tycker man ska vara favoriter mot Sunderland. Det är ingen snack om den saken. Man blir inte jätteöversträckad heller, så att Nej. det är helt klart mitt första tecken. Burnley. Är det en potentiell spik på Burnley vi är inne på? Ja, för min del tycker jag verkligen. Jag tycker man spelar inte den roligaste fotbollen såklart, men man är otroligt disciplinerad och bra bakåt och hittar väldigt ofta vägar att vinna matcher. Definitivt. Och det enda som gör att man inte liksom ligger ännu högre upp i tabellen det är att man kryssar alldeles för ofta. Ja, precis. Man har ju, som sagt, man är väldigt jämn. Men någon till vinst hade man kunnat önska sig. Och att kunna lyfta ännu mer. Men man är väl ligans mest stabila lag. Det jag väl ändå vilja säga. Utan att sticka ut hakan allt för mycket. Ja, men jag tycker också det är en intressant spik. Det ska bli oerhört spännande efter lördagens omgång här om Sunderland vinner. Så då kommer både du och jag, Oliver, få höra det från Albin i flera veckor framöver här. Ja, ja, det får vi ta. Jag står bakom min Burnley spik. Det finns inget som kan ändra det. Det känns som en riktigt bra spik till. Jag tror även procenten kommer gå ner något snett kanske innan spelstopp. Så att, nej, men den känns väldigt trevlig faktiskt. Härligt. Vi spikar Burnley i match nummer 12 och tar oss an den sista matchen. Och det är League One. Det är Shrewsbury mot Charlton. Och här har vi lite möjligheter, Oliver, faktiskt. För vi har möjlighet till en helgardering i sista. Om vi inte vill ta ställning här och peta dit en helgardering någon annanstans så har halvgardering i sista. Så hur går tankarna här innan vi tar det beslutet? Ja, jag tror att det är väldigt många som kommer helgardera i den här matchen. Match 13, gemene man har väl inte jättekoll på League One. Och det hade varit Nej. Häftigt att ta i ställning, men ja. Jag satt och funderade och jag vet inte riktigt åt vilket håll vi ska gå åt. Det är två jämna lag med liknande form. Sträcken ligger väldigt, väldigt jämnt. Det är väl, värdet ligger ju på högersidan om man vill ta ställning så. Men som gäst i podden så överlåter jag dig till att avgöra om du vill måla på hela vägen eller om vi ska ta ställning åt något håll. Nej, men det är lite som du säger här. Alltså är man lite tuffare så är det ju i den här typen av matcher man kanske ska ta ställning för. Som du säger, många har väldigt dålig koll eller sämre koll i League One och kommer därför krita dit alla tecken. Jag tänker väl att vi inte heller är speciellt tuffa idag att ta ställning utan vi kritar dit alla tecken. Men vi kan väl skicka med lyssnarna i alla fall att ska man göra något så är det väl att kika lite åt högersidan då värdet ligger på Charlton. Och man kommer ju till matchen med två raka vinster här och hemmalaget förlorade senast. Så det kittlar väl lite att kika högersidan även om vi då helgarderar i sista matchen. Ja, helt klart. Vill man gå kort här så är det ju åt högersidan man ska kolla. Men då vi båda har råd och inte speciellt tuffa som du sa, så tar vi med alla tecken. Härligt. Då har vi gått igenom hela Stryktipskupongen. Vad är det något drag du vill skicka med till lyssnarna, Oliver, som man inte får missa på lördagens kupong? Ja, underhållsmässigt är det helt klart Chelsea United. Sen tycker jag tycker man ska gå på vår spik på Burnley där. Men jag tycker City startar givetvis med högst segerchans i hela omgången. Men nej, jag gillar verkligen Burnley som spik och jag tycker att det är toppchans. Jag
skicka även denna veckan med Middlesbrough som min spik, och den kan eventuellt åka med på något privat system också. Nu möter man tabelljumbon Huddersfield och jag sticker ut hakan. Vinner man inte denna matchen på lördag mot Huddersfield så kommer jag aldrig mer spela Middlesbrough. Nej, det har du helt rätt i. Och sen även ska det även bli spännande att följa Everton om man kan komma ur krisen, om Lampard får vara kvar. Det är också något att hålla ögonen på. Härligt. Det var kul att ha med dig idag, Oliver. Vi hoppas på fler tillfällen och det vore ju jäkligt kul om vi fick stänka dit 13 rätt denna lördagen, och då är det garanterat att Albin är utbytt inför nästa podd. Nej, men tack så mycket för att jag fick vara med. Jättekul. Och mot 13 rätt. Absolut. Ha det gott alla. Hej, hej. Hej, hej.